Ja, men det är kallt, ta lite. Jag gillar lite kallt. varmt. Jag gillar kallt, ja. Ja, jo. Det är ju gosigt, Selma. Det är ju gosigt. Det var gott. Oj. Det var gott. Det var gott. Ja. Det var så gott så. Det var bara te. Ja. Det var inte det som du tyckte. Jag har inte så långt hår och bra i sig. Boy. Boy. Boy, gå ner. Bra. Han känner där uppe. Det står något gott. Men han är mycket, mycket lugnare. När man inte ger dem någonting. Ja, visst. Eller hur? Ja. Mm. Och får